Det är fullsatt här i Studio 4 och vilket tryck det är. Vad säger du, Abbott? Ja, det är ett fantastiskt tryck. Du stod ner här nu helt utmattad och satt på en stol bara. Ja, it's a heavy weight on your shoulders. Tänk att jag ska få stå här och se ner på en sån storhet. Ja, det är väl ganska skönt, inte det? Ni är inte fulltaliga idag, berättar du här mellan låtarna. Hur är det att göra det här på det här sättet, på det här luftiga sättet? Jag hade glömt bort att vi skulle göra det idag, men jag försöker överleva den här sessionen så gott det går, faktiskt. Men som sagt, vi spelar ju på måndag då i turnépremiär, kära vänner, och då blir det ännu mer tryck. Och du är medveten om att det ska spela? Ja, jag hoppas det. Så medvetet som soundtrack blir. För det är mycket intuition och känsla och bara rakt upp och ner som gäller. För att ni är väldigt, väldigt spontana på något sätt, avslappnade i ert artisteri. Ja, visst är vi det. Hur känns det nu när plattan har kommit? Den kom ju till slut här efter många om och men. Och när ni nu ska ta er ut på vägen, eller vad jag ska säga, med materialet. Ja, det är alltid kul att åka ut med någonting som man känner att man till 100% står för. Så det ska bli skitkul verkligen. Premiär i Stockholm? Det har aldrig hänt tidigare. Precis. Vad skönt. Ja. Ni har på sen mitten på 90-talet och äntligen får ni känna det där. Äntligen har vi startat. Ja, ni ska få spela mer för oss. Jag vill resa upp igen och vi ska få Songs of the Ocean med Soundtrack of Our Lives.